Här kommer Danonino-alfabetet. Nu får du två magnetiska bokstäver varje gång du köper Danonino-bägare. Börja samla så kan du lära dig skriva många nya ord. Allting blir kul med Danonino. Prova även nya Danonino Duo med både banan och jordgubbsmak i en och samma bägare. Dubbelt så roligt, dubbelt så gott.